Part 2 här av... Det är första gången vi har haft en double feature så här. Ja, ja vi får sätta ett bad för. Men det är det maraton. Ja, så presented by the Wizards of Williams. Williams är den som gjorde flipperspel. Ja, det är det. Kan det vara flipper? Nej. Good luck, Benkin. Detta är från The Wizards. Okej. Okay. Oh. Ska du simma? Du, det är en tävling, ni ska springa. Ja, vi springer och jävlar i det. Men kolla! Ta... Det är värd att bli påsprungen bara för ljudet. Se, man kan fuska ja. Kom igen i maratonet. Och här rör du inte joysticken med att du pekar något höger. Ja, det är... Nej, det är fan jag kan. Nu pekar jag uppåt oss. Ja, du ligger ju sist. Nej, det låter inte siffrorna lura dig. Kolla nu, vad ska du säga? Nu har jag bara träffat två gånger med så. From the Wizards. The Wizards. Fånga vad de gör nu, de här. Jag tror den ene, han ska väl ta över och börja skatukörka och så. Ja, Har du pass på den här? Ja, eller? Ja, faktiskt. Och ändå är detta en av de få som är part 1 och part 2. Ja. Mystic Mart. Den tar vi inte.